Ja, Linus Hultström, det blev ju dramatiskt och straffläggning och allting. Men vad säger du om matchen? Jag tycker vi har en bra match i 5-5. Och vårt boxplay är väldigt bra idag också. Det är powerplayet som avgör att vi inte lyckas sätta dit den. Vi har flertal chanser och ska kunna göra mål på dem. Och allra mest frustrerande är såklart att ni hade 5 minuter i powerplay. När det blev matchstraff där för en Luleåspelare. Ja, jo, nej, bland annat. Vi hade flera chanser, men det är som sagt på 5 minuter skulle du kunna sätta dit och ett mål eller två. Och två skott på mål tror jag var under de 5 minuterna. Ja, exakt. Du ser ju det är alldeles för dåligt. Vad är det som händer där då? Nej, jag vet inte. Vi slappnar av lite och tänker lite för mycket. Och inte tar tillräckligt med skott på mål. Och som du sa, det är 2 skott på 5 minuter. Inte tillräckligt bra i powerplay. Ni hade ändå 1-0 och det kändes som ni hade matchen i nästan hela matchen. Sen 18-10 var det väl. Så blir det 1-1. Vad händer där då? Nej, det är samma sak där. Det är vårt powerplay som inte är tillräckligt bra. Det är ju så, de gör mål med en man mindre på isen, ja, ska vi säga. Exakt. Så det, sen är det oturligt att ta 2 skridskor. Djurgårdsskridskor in, men det är sånt som händer. Men som sagt så blir hemläxa på powerplayet. Vad är det man tänker då när det blir så där? Nej, jag tror inte man ska tänka så mycket, utan det är liksom tillbaka på det på måndag igen och träna lite på det och sen ut och köra på tisdag igen. När man sitter på sidan och ser ett lag leda med 1-0 så känns det ju aldrig säkert. Hur känns det på isen? Kände ni er säkra? Jo, men jag tyckte det kändes bra. Jag, som sagt, så spelar vi bra i 5-5, så hade det varit 5-5 hela matchen ut så kanske vi hade vunnit. Det var ju rätt mycket kul grej med den här matchen om man bara ska se det spelmässigt. En noterbar grej var ju när Mikael Lén lyckades rädda med en slags golfslag där på mållinjen. Såg du den? Ja, nej, han har ett extra stort blad så det är bra. Du ser att pucken studsade över Mantas och så ner och sen dök han in där lite. Ja, nej, det, vi hade marginalerna på vår sida i 58 minuter idag. En annan kul grej var ju när Sörensen körde lite slalom mot tunneln. Luleå spelade där, men sen blev han ju inknuffad i sargen bakifrån, han ska kliva av och det är då också blir matcha för Luleå. Vad säger du om den situationen? Nej, jag vet inte. Han ger ifrån sig pucken och sen slappnar han väl av och så kommer Luleå spelaren och kör på honom. Så det är på håret. Det är liksom, han har hunnit slappna av och då kan det bli sådär. Jag vet inte om du var med, men när ni gick av så var det någon nordamerikaner i lag i Luleå som började skrika någonting om Marcus. Några vänder som nästan blev ett litet fight där. Var du med i den högen? Jag hann inte se det. Nej, jag hörde, men det är sånt som tillhör. Vi får ta med oss det till nästa match. Det visar väl också framförallt att det är mycket känsligare, för det känner man hela matchen. Vad säger du om hettan i matchen då? Ja, jo, nej, men jag tycker det kändes redan från uppvärmningen och på läktarplats också. Och det är sådana här matcher som är roliga att spela och det är sånt som kommer i slutspelet också. Så det är en bra prövning. Hur kände du redan på uppvärmningen? Nej, lite gruff här och där, men det är sånt som tillhör spelet. Någon som säger någonting sådär, eller? Nej, det var ganska tyst, men det... Men ge något exempel då, lite gruff. Jag såg ingen gruff på uppvärmningen sådär. Ja, nej, man måste ha extra öga på spelet. Ja, men ge ett exempel då. Du vill inte säga något namn, men... Nej, men det är lite puckar som far här och där och lite folk som är på fel sida linjerna och sådär, men det... Är det lite kul att ge tillbaka då också? Ja, hade vi vunnit hade det varit ännu bättre. Nej, men jag tänker, alltså börjar båda lagen bygga upp en stämning för att båda känner att man vill ha det så? Nej, det vet jag inte. Om vi är ute efter och svika dem från uppvärmningen direkt. Det är väl mer, jag tycker vi ska fokusera på matchen istället. Vad säger du om förlängningen då? Den höll i alla fall emot trots att det var utvisning igen. Precis som senast ni hade en förlängning. Ja, nej, men som jag sa innan så tycker jag vårt boxplay har varit riktigt bra senaste matcherna. Jag vet inte, jag hörde att det var, statistiken inte var lika smickrande, men jag tycker de som spelar boxplay har ett riktigt bra jobb och bäddar för fler vinster än vad vi har tagit på sistone. Mm. Vad säger de straffarna då? Ja, nej, men det är bra straffar de lägger och det är inte så mycket att säga om det. Nu ska vi inte titta på de andra lagen kanske, men Brynäs förlorade igen. Nu såg jag inte riktigt hur det gick för Växjö, men hur mycket tittar du neråt eller tittar du bara uppåt fortfarande? Nej, det är klart vi tittar uppåt och vill ge kapp om lagen längre upp. Och vi vet hur viktig en extra match på Hovet skulle vara i ett slutspel. Som sagt, det är 4 matcher kvar, det är 12 poäng att spela om.
Nej, det är bara ut och köra och liksom, försöka ta så många poäng som möjligt. Ni har i alla fall tagit poäng alla matcher nu, en ganska lång rad, även om ni har förlorat. Hur viktigt är en sån grej mentalt? Ja, det är klart det är viktigt att ta poäng. Varje poäng räknas och vi visste om att det skulle bli tajt i tabellen, framförallt in i det sista. Så länge vi kan ta poäng, helst tre då, så tycker jag det ser bra ut. Sen ska jag fråga en sak som jag inte vet om du vill svara på. Men var tog det vägen i period 3 i förra matchen? Du gjorde mål, du hade 6 skott på mål, du spelade jättemycket och sen svårt försvann det där i det sista. Ja, nej, det... Ja, jag vet inte. Det är sånt som händer. Jag fick en liten smäll och det fick ta lite försiktigt. Men det är sånt som händer. Det sånt tillhör sporten också. Det var någon lite mindre skada som inte påverkar nu uppenbarligen, eller? Tillräckligt liten för att jag ska kunna spela idag.